Israel Total är ett svar på ett behov som jag upptäckte i församlingen. Och det är att många ställen så finns det lite eller ingen undervisning om Israel. Men fortfarande finns det inte en känsla av att det är något som saknas. Vi tror det är en obalans som måste rättas till. Särskilt när Bibeln talar om Israel på varje sida och när Gud säger att Israel är min ögonsten. Och vad med alla berättelserna i Gamla Testamentet? Om Abraham, om Simson, Gideon, Rut och Daniel. Hur leder de berättelserna till våran frälsning? Och vad med David? När han gick ut över den här porten och ner i Eladalen nedanför för att kämpa mot Goliat. Hur kopplar det till Jesus och till dig? Bara i Israel kan du få gå på stigarna, känna värmen, se vyarna, höra ljuden, känna dofterna som Jesus och lärjungarna kände och upplevde när de gick över hela det här landet. Här i Migdal har de nyligen grävt ut en synagoga från Jesu tid. Här kan man alltså sitta på bänkarna i den här synagogan, läsa Jesu ord på den platsen där han själv undervisade dem. Betel, det är ett namn vi känner igen väldigt väl från Bibeln. Abraham var här, Jakob hade sin dröm om stegen som gick upp till himlen från här. Elia, Samuel, Amos, Hosea, de var alla här eller profeterade om platsen. Idag är Betel en judisk bosättning. Men varför väljer judarna att bo här i Samarien, vad som ofta kallas Västbanken? Vilka historiska, juridiska, moraliska, politiska rättigheter har de att bo här? Och varför är bosättningarna så kontroversiella? Tänk dig att få slösa lite tid i Jerusalem, att få handla på judiska marknaden, få strosa omkring i Gamla stan eller bara ta en kopp kaffe med goda vänner på en av de många kaféerna här och verkligen lära känna folket och kulturen. Under tre fantastiska månader, genom utflykter och föreläsningar där vi har lokala experter som kommer in och undervisar från sina olika fält, så kommer du att få en förståelse för Israel och inte minst för Guds plan med detta folket. Vi kommer visa dig hur det bibliska Israel hänger ihop med det moderna Israel. Välkommen till Israel Total!